Hej allesammans, här är Michael Knight som kommer med en ny mobbningsvideo. Jag har tänkt många gånger på om jag ska våga göra den här videon eller inte. Det är så att det finns någon i vårt avlånga land som har stulit några videor från min Facebooksgrupp, Magmysgruppen, och även skickar PMS till mig i inkorgen, privata meddelande, om hur mycket ett Magmys kan man få för det här och bla bla bla. Och då har han, den här personen då, skickat en bild på pengar. Jag kan också säga att jag har polisanmält den här personen och även sagt att det här är en så kallad olaga intrång i min profil på Facebook. Och det är inte bra gjort, hörru. Och sen så har jag märkt vissa andra saker och sånt där. Så jag tänker lite grann, ska jag våga göra den här videon eller inte? Då har jag tänkt att med tanke på att han snor mina videor och sätter in i hans YouTube-kanal och bara håller på, så tänker jag så här, då är det faktiskt inte mer än rätt att han får tillbaka en liten medicin. Och nu säger jag så här, med tanke på att det är du som har snott mina filmer, håller på och kränker, mobbar, säger dödknark och mat, massa fula saker, så tänker jag så här, okej, är det så han vill ha det? Då ger jag igen. För jag har behandlat dig väl. Jag har behandlat dig snällt. Alla gånger. Och du behandlar mig som skit. Och då tänkte jag så här, då polisanmäler jag det här. Och polisen lät väldigt intressanta. Så jag frågade om jag fick göra en sån här video där mina fantastiska fan kunde få veta vem personen i fråga var. Och då sa de till mig så här att, givetvis så gör du de filmer som passar dig, självklart. Men varför ens göra en film? De kommer bara hålla på och kolla på. Och det förstår jag också. Men jag tänker att någon enda gång måste det ju finnas ett stopp på det. Det är inte roligt längre. Alltså, jag har till och med isolerat mig på grund av att du är så här mot mig. Jag vågar ju knappt inte gå någonstans. Häromdagen så var jag skitskakig i armar och överallt. Och sen har jag fått jättemycket konstiga saker i min brevlåda också. Jag förstår inte varför du och ni alla andra vill mig så illa. Jag fattar inte. Det här är inte okej. Så jag säger så här, nu är allting polisanmält, som ni vet det. Nu är allt polisanmält. Jag har till och med avslöjat att det är någon som ringer till andra med min röst som inte jag är ansvarig för. Och även att det har varit busringningar och att det är väldigt, väldigt mycket skit som pågår. Och folk som tror att det är jag, men som inte är det. Jag har till och med berättat allt. Men ni får lägga av nu. Nu tycker jag att vi avslöjar personen i fråga. Vem är han? Vem är det som är den stora personen som går in i min Facebooks profil? Jag får hålla på och göra en ny lösenord hela tiden. En sak ska du veta. Jag hoppades att aldrig få ge ut den här videon. Aldrig få nämna vem det är.
men nu har du gått för långt. Det måste finnas ett stopp på dig. Har du ingen gräns? Nej, antagligen inte. Men nu så ska du fram. Behandlar du mig och alla andra så här illa som du har gjort mot mig, då kan det sluta med polisanmälan. Och nu är det polisanmält, så att du vet det. Så, mina övriga. Det är dags nu att ni får veta vem personen är. Hotar med magmys och allt möjligt. Nu är det hög tid. Och till dig personen som vet vem jag pratar om. Hoppas att det ska kännas i brösten hur det känns mot mig att må så här illa. Och du, gör inte samma sak mot andra. Det kommer bara sluta med att polisen kommer hem till dig och knackar på och pratar allvar med dig. Alltså, jag har ingen lust att göra en sån här video när du är så himla dum och kränkande och mobbning och kränkel och allt fanns och smoster mot mig. Det är inte kul. Jag hoppas att det ska kännas att nu måste du sluta. Och den här videon kommer att finnas ända fram tills dess att du slutar. När du har slutat, då lovar jag att ta bort videon. Inte innan. Nu får du fan i mig vara nog. Okej, nu ska jag lugna ner mig. Nu är det dags. Nu avslöjar vi honom. Varsågod.
Så. Nu har jag avslöjat vem personen är. Och jag kan säga också att det finns fler. Men de är redan polisanmälda. Och övriga saker angående de här med alla skicka hem saker i mitt namn till er. Det är inget som jag är ansvarig för. Det har kommit likadant hem till mig. Och jag har inte gjort någonting. Och jag undrar fortfarande liksom vilka det är. Men det är också anmält. Allt är polisanmält.